sekunder. Så. Jag sparar så jag har mycket till den här bänken. Ja, men jag kommer inte kunna stå stilla under den här fighten. Du kommer inte heller kunna göra dit. Nej. Nu kommer nästa fas snart. Då är vi 30%. Han sköt 1-3-7 på mig one. Yeah. Ja, nu. Har du upp igen i one? Jag ställer mig här borta. Ja, nu. Jag ställer mig Det kan vi här. också göra. Den går han efter dem. Utifrån mot och... Han slår på mig. Det är perfekt det här. Ja, han kan göra en vinst. Åh! Okej, nu bara börja springa. Fan, jag lyckades dodga alla. Fast jag typ stod i dem. Jag fattar inte. Jag har blivit rätt. Och var på Johan igen. Ja, bra. Eller hur? När han inte är tank så går han på alla saker på han. Lyckas. Jag ska inte göra det där. Jodå, han blir operativa. Ni kan ju vara så freakad, alltså. Han vill verkligen döda mig. Jag kommer ju dö nu. Hej! Jag buffar det. Så spring bara. Visst! Vad död! Aj! Ah! Nej! Förvånad över att jag inte dött med mitt jävla HP. Han har inte slått på dig innan. Jo, en gång. Han slår 2-7 på mig. Okej. Åh nej, inte det där. Ja, där Där dog går jag. han hittad. Men de exploderade så jävla... Hej, resta mig! Kolla XP! Jag ska försöka. Aj! Nu. Om ni hade dödat den där när jag var död hade jag fått XP. Vadå? Jo, det är en quest. Inte en enda gul. Ja, men nu får du ju fan, jag vill ha gula.